Bamse och lille Skutt hoppa ut i skogen. Då kom Skalman, trampade svamp, snubbla på en katt. Bamse sa kom hit, kissele kissemis. Så ska du få en köttbulle när vi kommer fram. Snart så såg de farmors hus långt upp på kullen. Lille Skutt han sprang så fort hela vägen fram. Då sa Bamse: nu springer du för fort, vänta på oss andra. Vi har inga långa ben och Skalman han är trött. Kom in i stugan min, så ska ni få äta köttbullar med lingon på och glass i stora lass. Vill du inte ha någon hon, stora starka Bamse? Nej tack, inte nu, för jag är så mätt. Då sa lille husmusen: ordningen är stulen. Bamse sprang så snabbt, fånga Janssons katt. Ajsing bajsing lilla katt, du får ont i magen. Inte hitta på något bus, spring till farmors hus. Så var sagan slut.